Oh, jävlar vad next level. Ja, eller hur? 2021. Det är så mycket grymt. I just wanna win. Yeah. LA BB who we running with. Yeah. 2233 I'm on 10 again. Det var jättejobbig att öppna. Åh! Oh! Jävlar vad gulen var. Balli. Vad fan är det? Fan vad ballt. Oj jävlar! Jag kapade skorna. De här är sjuka, kolla på dem här. Vad är det här liksom? Alltså vem kommer på att göra såna här skor? Alltså det var någonting som var speciellt. Alltså fett söta för att pushade för Sam Björn på baksidan. Det var guld. Coola, kanske har med i någon musikvideo så här. Coola, ni får kommentera vad ni tyckte om skorna. Vi är alltså på Waxy Car Wash. Waxy Car Wash! Sveriges längsta tvättunnel för bilar. Alltså kolla på den. Den är 60 meter lång. Ligger i Skärholmen, de har flera platser i Sverige. Men vi är just nu i Skärholmen, Kungens Kurva. Det är så här man gör för att få fram bilen. Man bara puttar dem. Ja, nu jävlar, nu kommer den åka automatiskt. Försikt. Det kommer åka automatiskt, men det är en manuell bil. Kolla på Waxy, alltså kolla på det här. Kolla också vilken skylt de har satt på, alltså längst bak där. Det är för att du ska övningsköra. Vi gick in och kollade lite på Mercedes bilar för att egentligen ta en kopp kaffe i en Mercedes mugg. Jag tror jag har gått, alltså gått, och blivit kär. Jag är kär i en tjej just nu, men kolla på den här. Det här är min favorit av alla Mercedes. Fan vad sexig, alltså GLC Coupé. Alltså det finns ingen sexigare bil tror jag. Eller om nu känner till en sexigare bil så får du faktiskt kommentera. Nej, den är såld, nej det är också en GLC. Nej, det är en GLC Coupé. Oh! Den har en taklucka. Den har en taklucka. I just wanna win. Vad Daniel inte ville att vi ska bara ner, vi ska ju bara ner för att hon hade hållit på här. Det blir dags nu. Kom nu. Nu är klockan 11. Alltså jag ska bli typ intervju. Alltså jag fattar typ inte ens. Jag fattar själv inte vad vi ska göra. Det är någon slags intervju jag ska vara med på. Handlar typ om psykisk ohälsa. Vad säger man? Tjena! Tack så mycket. Ska vi göra så här? Eller, ja, exakt. Oh, jävlar vad next level. Ja, eller hur? 2021. Det var så bra. Nej, men gud. Det blir fint. Så. Vi är klara. Bara för att. Tjena. Hola. Tja, vi är så här. Tja, en till. Och så var det en sån här också. Tjena. Nu är vi klara med Kogo app, det var fett kul. Fast de där tjejerna, alltså, det var någonting konstigt med dem. Universum och allt sånt där, allting sker inte av en slump. Det är sant. Hallå! Ja, alltså, oj! Bra. Så nu är vi ute på Tang, restaurang Tang här på T-centralen och käkar lite. Jag bara, hallå! Gotcha! Följ med på Instagram, Daniel Olin. Vad ska vi göra nu då, Finnis? Nu ska vi ha en Alla hjärtans dag. En dag för sen middagdejt. Middagsdejt? Middagsdejt. Och vi ska steka. Yay. På Stureplan. Ja. Steka. Visa hur man steker. Och jävlar. Mm. Oh. Vågar du gå in här bakom disken och låtsas som att du jobbar där? Har du hjälp någon? Nej, faktiskt inte. Det var ett prank. Ja, tack. Ja, du vågade. Säg att det var ett prank. Om ni undrar vart vi har hamnat så har vi hamnat på Amaranten Hotel. Vänta, vad heter det? Nej, Clarion Hotel Amaranten. Bam! Och de har värsta gymmet här. Oh, här är någon bastu. Är någon där inne? Nu filmar jag. Ursäkta. Fett nice, fett varmt. Oj, hallå. Du får inte, eller?
Aha. Ooh. 7 executive floor. Det är fan coola. Vad gör du? Överraska mig igen. Hej. Det här är asnice med värsta. Kolla. Va? Kan man öppna? Oba. Nej. Aha. Kolla vad jag kan se in till folk. Shit, kolla vad den där. Här kan vi ta en till bild på dig när du står naken. Ja! Ja, här ser man. Som du, Daniel, överraskade mig igår med världens största björn. Glad alla hjärtans dag, Phoenix! Och vi skulle egentligen fira alla hjärtans dag idag. Ja. Så blev jag jätteöverraskad. Då ska du få... Jag vet vad. Vadå? Världens minsta björn. Ja, han fick världens minsta björn. Nej, vad söt! Kolla, värsta nallen också. Inte värsta. Nej, sluta. Okay. Nu får du öppna. Nej, men hallå. Du förtjänar ju också att bli bortskämd någon gång. Sluta, du kan inte hålla på sådär. Var det därför du var på Wall of Scandinavia? Nej. Ah, jävlar, vad cool. Visst var den snygg? Hej. Hey. Jäklar, den var snygg. Shit. Men sluta, vad är det här? Vad nej, är det sluta! Vad nej, vad snygga! Det är storlek 42. Nej. Jo. Va? Vad gör du? Oj, tror jag.